God morgon på er. Nu ska vi se om jag kan få upp dem här. Idag så är det den 27 januari. Och alltså jag är så taggad på den här dagen. För att vi ska åka och hämta upp Karl. Jag har träffat Karl, min sambo, på hur många dagar? Sen i torsdags. Alltså torsdag, fredag, lördag, söndag. Ja, på femte dagen att ni inte har träffats idag. Så ni kan ju tänka att jag är taggad på det. För han har varit på jobbet. Han har ju lite märkligt jobbschema. Och sen ska vi åka vidare och hämta upp Alfons. Alltså, jag är så taggad. Så till er som inte vet, vi har adopterat en liten ragdoll pojke. Han heter Alfons. Han är en... Är det blue bicolor? Jag tror det. Och ni förstår inte hur taggade vi är. Vi har väntat flera månader nu. Och ja, det är äntligen dags. Jag älskar verkligen djur. Jag är uppväxt med djur. Och katt är ju mitt absoluta favoritdjur. Så att jag verkligen känner så här en saknad efter djur när jag bor här. För att vi har haft så mycket djur liksom under min uppväxt. För tillfället hos mina föräldrar så har vi en häst. Eller alltså den är inte på gården, men min syster har en häst. Det är Boppan och jag. Sen så har vi en kanin, vi har tre katter och en hund. Så att ni förstår ju grejen. Jag gillar djur och är van vid djur. Och därför känns det så tråkigt att det inte är något djur. Men nu ska vi ha ett djur. Så ni kommer ju givetvis få hänga med. Alltså, vad annars liksom. Och klockan är 20:11. Jag tog en liten sovmorgon. För att igår var en sån hektisk dag. Alltså jag... vi kan ta det snart. Men kolla på det här. Här har vi alla saker till Alfons. Jag ska, innan jag åker, så ska jag fixa till buren. Den har vi fått låna av Karls föräldrar, supersnällt. Det är en sån här typ kattungebur. Och sen ska jag ställa fram toan så att den är redo. Ställa fram matskål och så att allt är redo. Men jag tänker att vi kan ta och kolla lite närmare på det sen. För mig så är det ju väldigt mycket just nu med att kollektionen släpps för mig imorgon. Jag tänker att den här vloggen ska jag köra minst idag och imorgon. Så att då kan ni hänga med på släppet imorgon. Det är ju en kul grej. Kommer jag på nu faktiskt. Så att det har ju varit väldigt mycket med det. Igår så var jag först i kyrkan. Sen så spelade jag in videon där jag visade upp hela kollektionen. Och det tog mig cirka 2,5 timmar. Sen så redigerade jag den videon som också tog 2,5 timmar. Och sen så fixade jag en thumbnail. Jag la upp den på, vad heter det? Planerade att den kommer upp automatiskt idag. Så den kom upp idag tidigt i morse. Men vad är det som ville mena nu? Ja, så att jag var helt slut igår. Jag var liksom klar runt typ 9:30 igår faktiskt. Men jag är ju sjukt taggad på släppet i alla fall. Dock just nu så känner jag att jag behöver energi. Och jag vaknade flera gånger i natt. Och natten innan det så låg jag vaken till 1:30 minst. För att jag har så problem med axlar som jag pratat om. När jag var hos min kompis Emma i Lund så masserade hon mig 2 gånger. Och det gjorde en väldigt stor skillnad för att alltså, jag hade verkligen så här boxar axlar. Det var så svullet här. Så att det hade gått ner lite. Och min vänstra axel, den här, den är ju fine nu. Men den här, den gör så ont. Jag har en ständig värk. Och det gör liksom inte bara ont här, utan det strålar ut i hela armen. Så att den natten, alltså jag låg vaken och kunde verkligen inte sova för jag hade så ont. Så jag vet inte vad jag ska göra av det. Jag köpte tigerbalsam när jag var i Lund. Jag har väl inte riktigt gjort någon större skillnad. Det är väl skönt typ att det svalkar lite känns det som när man lägger på det. Men det är inte så att det, är, alltså, att det har liksom gjort saken bättre. Utan jag är fortfarande lika ont varje dag. Så att igår så la jag en beställning på Apotea. För ett, vad heter det? Ett Voltaren gel. Jag vet inte om sånt funkar, men jag känner så här, nu börjar jag bli lite desperat. För att jag har haft problem med mina axlar i typ 2 månader. Utan en enda dags avbrott. Jag håller på att plocka ordning lite där så att det är lite fint när Karl kommer. Jag tänker att jag ska hinna dammsuga också innan jag åker. För att det är lite dammigt. Alltså det är någonting med sovrummet. För att alltså sovrummet, det verkligen liksom drar till sig damm av någon märklig anledning.
Så att det ska jag ta i tur med, tänkte jag. Här sitter jag och kollar på Lovisa Wallins gender reveal. Ja, jag är en fragile människa. Åh, det är så fint. Sådär, nu har jag dammsugit och det känns mycket bättre. Lite renare. Och sen så igår, jag gick runt och städade också i hela lägenheten för att det var en gnutta kaos. Det blir lite så när jag är hemma själv. Så, men jag har ju fixat ordning nu, så att det är ju fine. Och jag ska nu ta och fixa mig lite, hade jag tänkt. Och jag vill bara alltså säga att jag är rätt låg just nu. Jag hoppas att det blir bättre under dagen. Men alltså, ja, så att ni inte typ kommenterar, åh varför är du nere? Ja, för att nu säger jag att jag är låg. Som sagt, jag har haft otroligt mycket jobb de senaste dagarna. Och jag har sovit jättedåligt eller inget alls. Just nu så känner jag bara att jag vill träffa Carl. Och jag tror att jag kommer bli piggare allt eftersom dagen börjar liksom. Jag vill bara förvarna så att ni vet så. Så att ni behöver liksom inte kommentera det. För nu har jag liksom redan påpekat det. Jag började faktiskt kolla om på The Vampire Diaries för några dagar sedan. Det blir liksom fjärde gången jag kollar på den serien. Älskar den. Men nu ska jag ta och kolla på någon YouTube-video, tänkte jag, något lite lättare så att jag kan göra annat och inte behöver kolla helt. Men ni som har hängt med mig länge vet ju att jag älskar The Vampire Diaries. Det är liksom det bästa någonsin. Så jag känner att nej, nu var det dags att kolla om igen. Nu har jag fixat mig, va? Jag har fixat mig lite granna. Och jag tänkte nu att jag kunde ta och visa er kattgrejerna. För de har ju stått i bakgrunden här i många videos. Och jag måste ju visa er. Da. Ja men kattträdet som vi har köpt. Och det är det här. Titta vad fint. Så han kan vara där. Han kan klösa och hoppa upp där. Hoppa upp i fönstret och titta ut. Han kan hoppa upp där. Det är perfekt alltså. Dock så skulle den här hänga härifrån, men Carl råkade rycka av den. Sen så har vi kattburen som vi lånar. Toppen. Sen så har vi köpt kattsand och det var så svårt att veta liksom vilken kattsand. Det fanns hur många som helst. Men vi tog den här. Everclean lavender. Det borde ju funka. Sen så här har vi toaletten. Här. Cute. Not so cute. Vi har en filt. Den ska jag öppna nu för jag ska lägga den i buren. Jag köpte en sån här kattleksak för att han hade en sån i, alltså där han bor nu. Och han tyckte den var väldigt rolig. Så det är liksom en boll här i och så är det. En sån grej. En sån här leksak på en pinne. Det är liksom en kattunge så att han vill leka. Här har vi en. En annan. Vi har ett katthalsband. Alltså det komiska var att på hemsidan när vi skulle beställa här, det var så oklart så här vilken färg man fick. På bilden så var det både ett blått och ett rosa halsband. Men man kunde liksom inte välja vilken man vill ha. Så vi fick det rosa. Så han får väl ha ett rosa. Dock så är det inte här ett kattungehalsband. Kanske är det så att han får med det halsbandet som han redan har på sig. Hoppas det. Vi har en borste. Det är ett set med massa leksaker.
Så måste jag aktivera honom. Här har vi en sån här plastgrej man har under matskålen. Ifall det sölas. Jättekäckt. Och sen här har vi matskål. Han är ju så liten också så att det är lagom. Sen när han blir större så kanske man får upgrada lite. Men sen har vi en sån här plastmatta som man lägger framför toaletten. Så att ifall det liksom kommer ut sand. Ni förstår. Sen har vi Royal Canin Kitten kattmat. Och sen en spade. Nej, men här är ju ett halsband. Vi köpte ju det. Ja, men då så. Här, kitty size. Blått. Vad bra. Jag trodde faktiskt inte att du köpte det, men det gjorde vi. Och sen till sist en säng. Mm, cute. Alltså det är helt enkelt det vi har köpt. Och nu så ska jag ta och ställa fram lite grejer så. Klockan är nu 10:50. Ja, 10:50. Och jag håller på att börja förbereda mig för att dra. För att jag har ingenting att göra här hemma ändå. Så jag tänker att det är lika bra att åka. Alltså kära någon. Ska se så att jag får med mig allting. Kattbur, kattsäng. Och jag ska ta med mig snacks. För att jag fixar lite snacks för bilresan. Det tar ju 2 timmar dit och 2 timmar hem liksom. Så det är ju en bit. Helt enkelt. Så jag tog lite snacks. Alltså jag kommer dock behöva hitta någonting och, eller så här, köpa någonting att äta tror jag. Så. Kan visa vad jag har på mig. Alltså jag har en sån himla chill outfit för att jag, alltså jag är så trött. Så att inget speciellt utan bara bekvämt. Jag ska som sagt sitta i en bil i 2 timmar. Och då vill man liksom inte ha de tajtaste jeansen liksom på sig. Så jag har på mig den här tröjan från min klädkollektion med Naked och byxor därifrån. Så då, det är nog dags för mig att dra. Jag måste ändå tanka också så därför åker jag lite tidigare. Sen tar en halvtimme till Karls jobb. Och så får jag väl chilla där lite tills han har slutat. Let's go! Nu har jag tankat bilen och vi är nu på väg. Klockan är 20:15 så att jag kommer vara framme typ 20:45. Vilket är väldigt bra. Det är jättebra. Jag var även inne och köpte Nocco. Detta är Ice Soda. Det är den och den nya smaken. Det är de enda jag kan dricka från Nocco. Jag köpte en till mig och en till Carl. Han har ju jobbat natt nu i flera dagar. Så att han måste ju vända om dygnet. Så då tänkte jag, då får han en energidryck av mig. Så nu så ska jag ta och lyssna på en podd. Det blir måndags vibe. För han måste släppa nytt avsnitt idag. Sen så blir det nog Tom och Petter eller jag hinner börja lite på. Och sen är jag framme hos på Karls jobb. Klockan lite efter 7 och vi kom precis hem. Allt har gått väldigt bra men det har varit, alltså det är segt, alltså 2 timmar en väg. Men på vägen hem det gick bra, Alfons låg i knät och sov, alltså i början var lite orolig men sen så har han sovit. Och han är här nu. Hej Alfons, ska du få komma ut snart? Sängen är i alla fall godkänd så det är jättebra. Vågar du gå ut? Thank you.
Alfons är väldigt nöjd med tillvaron just nu. Han har busat och lekt och bitit på fötter och oj, hoppat i sängen. Nu håller ni på att ge mat och Alfons har upptäckt leksakerna lite granna. Mm. Speciellt den där var rolig, tyckte han. Han har inte provat toan än och inte ätit eller druckit, men han har gått dit frivilligt så att han vet ju att den existerar, toan liksom, så att det är nog lugnt. Men vi alla är väldigt, väldigt trötta. Vi ska nu göra mat och matlådor. Carl jobbar ju i veckan. Som Vincent. Ja, jag har inte lika mycket omfang som mina meatballs. Uppdatering, han har kissat. Och han biter på tår. Ja, han har kissat i alla fall, så nu behöver vi inte oroa oss över det. Att han inte ska skita ner sig någonstans. Nej, det är det viktigaste. Ja, han har smakat lite på maten så att han vet vart den finns. Och han är jättelekig, alltså han leker med allt möjligt just nu. Det är väldigt mysigt så här för han tar ju liksom så initiativet att hoppa upp och lägga sig. Alltså han vill ju lägga sig vid oss. Alltså såhär. Ja. Nära en på en typ. That's super cool. Alltså han trivs ju väldigt bra redan alltså. Han bara. Ja, jag kan inte bry sig. Nej, han lever ju life. Dock är vi lite oroliga över våran kaktus. Det kommer vara så här. Han kommer nudda den en gång och sen aldrig igen. För att han fattar att oj, den ska man akta sig för. Men det måste man lära sig. Det vet man inte när man är en bebis. Men det är nej, ja, den ska inte klo. Vi kanske ska vänta med att fixa soffan tills det har blivit lite större. Men sen så blir det nya kläder. Klädsel. God morgon på er. Nu är det den 28. Klockan är 07:18 på morgonen. Och ja, vi har vaknat tidigt. Jag vaknade typ 7. För att idag är ju kollektionssläpp. Och ni förstår ju inte hur taggad jag är. Eller kanske ni gör. Jag vet inte. Vi alla är taggade. I alla inkluderar vi Alfons. Han har varit duktig ändå. Alltså han har varit lite lekig under natten. Men sen, alltså det var mest typ så här när vi skulle sova och somna. Och nu på morgonen så har han varit lite lekig och tyckte det var roligt att bita på fingrar och på tår. Och bita på armar, bita på det mesta faktiskt. Men sen så har han faktiskt sovit här med oss. Det har gått jättebra. Men det är så söt, liten. Så nu sitter jag helt enkelt och inväntar på att jag ska kunna börja posta. Jag har postat några inlägg på min Insta-story gällande de som har signat upp sig. Men jag ska börja posta liksom på riktigt 7:30 och klockan är som sagt 20 över. Så vi är taggade. Och det var så här, några av plaggen. Det var så att det var en liten sen leverans till lagret hos Naker och det är liksom ingenting de kan styra över, det är ingenting jag kan styra över, det är bara liksom så läget är, så att några plagg kommer det stå coming soon, men de kommer liksom till laget i eftermiddag, så då kommer man kunna signa upp sig och liksom få ett mail. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge, eller hur Alfons? Eller hur, vi väntar faktiskt 2 månader på det, 2 månader, då kan folk nog vänta en dag eller så på en byxa, va? Ja. Ah, han gillar verkligen mitt armband. God morgon. Är du riktigt vaken nu? God morgon. Du, du, du. Mm, bebis. Det är så söt. Alltså han är verkligen, verkligen hemma nu. Han är så bekväm. Dock så väntar vi på att han ska börja äta lite. Du har inte ätit någonting, vet du. Måste äta frukost. Alltså förlåt, alltså jag pratar med bebisröst hela tiden när jag pratar med djur. Man kan ju inte låta bli. Alltså vi är live nu. Alltså jag dör, Alfons. Vi är live nu. Du har hjälpt till. När man går in på Naked. That's me. Här har vi. Wow. Och här kommer kläderna. Det ska bli så kul nu att se liksom vad för plagg folk kommer klicka hem och sådär. Ska vi gå upp? Vi somnade till igen. Och nu är klockan 10. Så vi sov ett litet tag till. Jag är ju verkligen så trött. Som jag nämnde igår så har jag haft så problem med sömnen och smärta i axeln. Och sen så på det liksom jättemycket jobb så att så somnade vi. Och Alfons, varför han somnade? Jag menar, han har inte jobbat så mycket. Alfons, han verkar gilla vår säng, alltså. Att ligga under dem.
sitter du där. Jag ville heller inte så här vara på honom och säga att han ska måste vara här i vardagsrummet så, men det känns ju lite märkligt om du ska ligga under sängen, tänker jag. Jag håller på att posta på mina sociala medier om släppet och jag kollar vad folk taggar mig på story och sådär, vilka plagg de väljer och sådär, det är jätteroligt verkligen. Klockan 2 så har jag ett avstämningsmöte via telefon, så det ska vi göra. Och sen efter det, någon gång runt 3 typ, så kommer Madde hit. Efter att hon är klar i skolan så ska vi hänga lite, vi ska äta, tänkte vi. Och min kärna är Alfons. Det kom ett blombud. Spännande. Jag har faktiskt en aning med tanke på att det är lanseringsdag. Jag märkte att Alfons är lite rädd när det plingar på. Det är både plingat på en postgubben och även nu blombudet. Han blir rädd för ringklockan. Så det är någonting jag får vänja sig med. Grattis Lisa, vi är så glada över att få jobba med dig och du har gjort ett fantastiskt jobb med denna kollektionen. XOXO, Matilda och Team Naked. Amen! Tusen tack! Titta! De här måste jag sätta i en vas. Matte har nu anlänt och vi ska äta sushi. Are you excited? I'm excited! Ja, så vi ska kattmys. Vill du ha gefrukniv eller vill du ha pinna? Jag tar pinna. Vad är det här för high-tech? Jag vet inte, så jag tänkte nu köper jag något nytt. Så jag köpte taki-taki. Taki-taki? Ja. Jaha. Jag tänkte att jag provar något nytt. Du måste ju alltid ta pankos. Ja, det gör du. Jag måste prova något nytt. Jag tar ju hot crunch maki. Ja. Det är nice alltså. Oh. Dock, alltså jag är så rädd för sånt här alltså. Du borde smaka en halv, alltså snälla. Det är fan gott. Jag kan inte förstå hur det kan vara det. Jo, du tar lite soja, lite wasabi, lite i munnen och så äter du och så är det gott. Om det vore så enkelt. Men det smälter typ i munnen för det är lax och ris. Alltså det är jättegott. Alltså jag tycker det är så obehagligt, jag är rädd att folk ska typ kolla på den. Mm. Jag är inte van med att bo i lägenhet, jag har aldrig bott i lägenhet innan. Jag tänkte på det när jag bytte om. Ja, jag har aldrig liksom behövt tänka på det innan. Mm. Jag kan bara ta mig och byta om liksom. Jag är inte van. Men nu har vi varit. Vi drog faktiskt tika en liten snabbis. Du klarade dig hemma faktiskt. Duktig. Vad har vi nu? Chips, popcorn, cola, godis dubbelt upp. Ja, och sen ska vi kolla på The Vampire Diaries. Alltså tagga! Åh, det är så bra. Det känns skönt också att man kollar på någon som också är en Delana lover. Annars är det jobbigt. Klockan är 20:06 och Madde gick precis. Och alltså hon har varit här sedan innan 2. Och liksom klockan är närmare 6:30 liksom. Men vi har haft det så mysigt. Jag kände verkligen att det behövdes att bara mysa. Vi har kollat på alltså säkert upp 3-4 avsnitt av The Vampire Diaries. Vi har ätit sushi. Vi har ätit godis och bara mys liksom. Och så har vi gosat med Alfons. Ja, under tiden under dagen så har jag postat massa på alla sociala medier om lanseringen. Och det som var så bra, det var att det var några plagg. Bland annat den svarta blusen med knappar. Det var jumpsuiten. Och de kostymbyxorna bärs av svarta som de var försena in på lagret. Så att först trodde vi att de skulle komma upp imorgon på hemsidan. Men det som var så bra var att de kom in redan nu. Fast lite senare än de andra plaggen. Men det kommer ändå upp idag. Så att de är uppe nu på hemsidan. Så det är skitbra. Så är ni sugna på dem så finns de uppe nu. Det är så roligt att se liksom allt engagemang och så här. Jag blir verkligen så glad. Man liksom har jobbat så hårt med någonting. Och det är verkligen någonting jag brinner för. Det här med mode och så här. Så det är kul liksom. Att man får lite tillbaka liksom så här. Att folk uppskattar det man gör och har gjort. Och så det har varit en väldigt mysig dag liksom att... Det har varit en väldigt mysig dag liksom att... ha fått uppdatera och kolla på sociala medier och se hur det går för släppet. Och mysa med Madde och Alfons. Vi har haft det väldigt trevligt idag, eller hur? Och nu så ska jag lägga mig här i sängen lite. Och så ska vi
kolla på mer The Vampire Diaries. Är du så söt? Är du så söt? Men det har gått väldigt bra med honom. Han lever på. Han har någonting för min mobil som han tycker om. Du, ta inte och skriv till någon nu. Han låter jobbigt. Det är kul att han ändå känner sig så bekväm som han gör. Redan första dagen liksom, så då kommer det bli ännu bättre. Och han har ätit och han har bajsat. Har du bajsat? Han har gjort sig hemmastad så att säga. Och grejen är att under våran säng så ligger det några madrasser. Från typ ifall folk har sovit över. Och han har upptäckt dem och gillar att ligga där. Så det är så här, vi vill inte vänja in honom med att ligga under sängen. Utan man vill ju ändå att han ska vara liksom ute med oss. Alltså, ni förstår. Så att jag ska prata med Carl, så ska vi nog kanske ta upp dem på vinden. De samlar också väldigt mycket damm. Carl har kommit hem och vi har ätit mat. Och nu ska vi borsta tänder och så ska vi lägga oss och kolla på Farmen. Det måste man ju göra, viktigt. Men jag tänkte faktiskt ta avslut den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt. Nu kommer Alfons. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att hänga med på de här två dagarna. Och alltså, snälla, en like för Alfons. Alltså, han är så fruktansvärt söt. Men det har varit så himla kul med den här lanseringsdagen. Och jag har typ varit klistrad vid min mobil för att se vad folk säger. Och vad de lägger upp på sina Insta-stories. Och hur det går. Får du inte uppmärksamhet nu, eller? Det verkar vara skitkul. Men ja, tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång helt enkelt. Hejdå!